I Vetlanda växer både människor och företag. Våra kärnvärden är tillväxt, resultat och engagemang. Vi jobbar hårt för att bli Sveriges kvalitetskommun 2015. Och nu vill vi ha dina förslag på hur vi kan bli en ännu bättre kommun. Gå in på vetlanda.se och läs mer om hur du kan göra skillnad.